Hej alla och välkomna till Indras TV. Vi ska ta lite soffsnack om go-for. Eller go for hur säger man det egentligen? Med Jonny Grönqvist. Ja, det säkert om man talar finska eller engelska. Så. Men, men, men GoFore talar vi eller säger ju alla här. Men, men, men kanske då är det väl go for på, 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 på. Ja, jag funderar på det där GoFore pratar eller vi i korridorerna. Men ja. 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 Men ja, IT-konsult. Och du har ju följt dem länge. Ja. Mm. Och du sa åt mig att det är kvalitet i kvantitet. Ja, Vad ja, menar du med det? No, det andra saker, som, som brukar, är andra saken som brukar säga ja, smakar det så kostar det. Där. Ja. Men, äh, men nu, nu så kostar det inte lika mycket att, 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 att man får äh, kvalitet i kvantitet. Äh, Någonting som inte smakar så mycket eller ja. <laughs> som inte kostar så mycket som det brukar. Ja. Ja. Det är som att när man går på en restaurang och, och, och det får riktigt god mat mm. och så, så det där okej, okay, får man den där känslan okay, nu man, betalar man jättegärna det här noten, mm. den här noten, smakupplevelsen var bra. Ja. Så här kanske man kan lite tänka på go-for att man får det blir troligtvis som blir det en ganska bra middag. Ja just en bra det. Avkastning. Oh, no, men bra, men pinpointa det här ändå då. Hur, no. Why? Varför är de bäst i klassen? Eller varför vågar no. du säga det här? Om man tittar på historien eller på historiska siffror hur de har klarat sig. År efter år Varje suverän sektor nummer har med mm. klar marginal. Fast det har kommit motvindar ur marknaden. Mm. Så de levererar på sikt? Ja. ja. Och vad är det som är hemligheten där då? Är det de här långa kontrakten? Det är säkert en del av det men nu är det ju mycket av det kunnande som de har gjort att de har jobbat med och med att liksom ändra lite köpande på den offentliga sektorn. Mm. Nu har det också mycket privat sektor. Men ska vi säga så där att äh, det som är helt suveränt är den här lönsamhetskontrollen äh, eller liksom äh, kunskapen som, som de kan. Att fast, fast det där äh, efterfrågan, äh, eller ska jag säga det först så, så de har ju, de har ju organiskt, så de har ju vuxit liksom mer än dubbelt bättre än vad äh, marknaden i flera år och mm. riktigt starkt. Uh, liksom. uh, tillväxt men samtidigt så gör det en liksom dubbelt bättre uh, marginal. Mm. Uh, det kan man kanske gå på andra videor om varför det kan göra yeah. det. Uh, Dubbelt bättre marginal. Men det som är speciellt bra tycker jag, eller fint i det att det liksom uh, hanterar det. Det kommer inte svackor uh, just något i marginalen. Och hade någon gång kommit fast det har varit hårda motgångar så korrigerar de det jättebra. Just det. Att de har bra kontroll he, eller helt tydligt så vet de mycket. De har bra visibilitet i kunderna, eh, orderingången, kapaciteten och, och får dem på rätt ställen mm. för att kunna ha, kunna ha en så här bra lönsamhet. Just det, de skruvar alltid på rätta ställen. Ja, de ja. skruvar och, och liksom hanterar och behöver man alltid skruva men mm. att man vet liksom mm. eh, eh, var det behövs folk och var du kan gör och har, du har liksom uh, synlighet uh, internt uh, och, och operera. Mm. Operativt liksom, successful. No, nu är det liksom suverän Ja, yeah. uh, Nu var ju de här, både q 1 oh. Q4 liksom, var ju lite svagare då omsättningsmässigt. Uh, omsättningsmässigt ja men det är ju bolaget så det är där det ger ju månat, må, månatligen så mm. ger det ju omsättning. Så, man ser ju det ganska yeah. bra i siffrorna. Yeah. Så vi visste redan, liksom, det är sällan som det kommer jättestora liksom, missar. Man, man ser ju hur de rekryterar och med, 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 med builling raters alltså, så kan man mm, prognostisera och, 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 och veta ganska bra att hur den kommer. Den kom ju jättehårt ner Q3 växte organiskt var det 20 eller över 20 procent ännu. Mm. Och, q 1 nu så var vi nere organiskt 2%. Yeah. Ändå var lönsamheten dubbelt bättre än sektorn. Det kommer inte alla andra i sektorn som gör de här samarbetsförhandlingarna mm. och justerar. De här hamnar inte utan de kommer att andra interna system och strukturer så kan de, så kan de sköta det här så det och, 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 och ha en bra lönsamhet. Som... Just det. Vi har inte hela tiden löpande allt material översatt men vi hade en, en analys här från slutet på februari. Mm. Så att den kan vi rekommendera att ändå läsa. Ja. Och det där, men vad säger du om på sikt är, är det här någonting att, kommer de att upprätthålla den här bästa klassens tempen alltid? Mm. Det finns många orsaker varför jag tror och det är det där kunnan, det där. Eh, och, och det är som kanske skiljer sig här liksom delvis. Och det många av de här IT-konsulterna så de har ju mycket av grundaren eller liksom stort ägarskap. Jag tycker det är ganska liksom, viktigt för då har du flera poliser som är inne och vill och ser till att, att bolaget går äh, liksom rätt håll. Äh, liksom, historiskt sett så, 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 så är, det, är det ju klart. Och men, som du säger, alltså, vi, om framtiden. Mm. Men det, det är just det här som ger förtroende, att det är i framtiden också... De har strategiskt, de har inte några stora uh, förändringar, de byter inte strategin liksom vart tredje år, utan, mm. utan de finjusterar den hela tiden. Äh, men inga stora förändringar äh, under de senaste 6-7 äh, ja, åren. Mm, just det. I strategin Mer ja, äh, mera internationellt och priva, äh, privata äh, kunden. Ja. Men det är liksom naturligt och kontrollerat som de försöker gå dit. Mm. Så, så det är där. Men ja, stort äga, ägande om man tittar på de äh, 15 största äh, ägarna så där är några fonder det är tre, grund, tre av grundarna som är på toppen ännu. Äh, och styrelseordförande, gamla vd som är mycket hans son Är nu också vd äh, en lång, lång tid äh, går gå, gå för mm. Eller, eller, mm. Eller, eller, vad, vad Historia inom ja, ja mm. äh, och, och har bra ägarskap. Ledningsgruppen, där är brett ägarskap mm. också. I, i ledningsgruppen eh, så att det är många som har... Och sen har de haft också inte bara, inte bara det där ledningen utan personalen. Så de har ju haft flera rundor och haft eh, olika eh, mm, liksom sånt det... eh, så, så, som eh, incitiverar sen också. Liksom, mm. Personalen. Så mm. på det sättet är det liksom det här också ja, som, som ger lite trygghet. Eh, trygghet att, att, Framöver det ja. svårare marknadsklimat ja. också. Man, ja, eh, när, när vi nu talar här, gjorde eh, vi det som om Sili om man tänker liksom, personalmässigt. Mm. Nu är det mixen kommer ju, men före kommer ju från Tammerfors och har tidigare haft kanske lite mera nytta för snäppet lägre lönenivåer. Men det här har ju liksom Jämna, jämna ut så mm. och de har ju mycket i, i, i huvudstadsregionen redan och, och utomlands. Liksom. Mm. Det, det är inte mer, lika mycket som det liksom på det sättet. Mm. Äh... Avgörande. Ja, ja. ja. Men att mm, fortsatt bäst i klassen ja. och du är nästan lite sådär entusiastisk över det här? Ja, ja nu är det liksom det, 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 ja, ja, nu, nu, du skulle vilja ha det kort men jag gör det lite <laughs> längre. <laughs> du ha det lite kort, men jag varför jag varför det är roligt, liksom, för ja. investerare också, eller, ja. eller sådana som är nyfiken. Så det är för, äh, för att de rapporterar jättebra. Äh, de ger mycket äh, siffror, mycket liksom, äh, du kan, du kan äh, äh, dyka in i bolaget Jättebra! Ja, mm. att jag rekommenderar att gå och kolla deras eh, presentationer och rapporter. Där det är mycket siffror. Siffror som, som, som du ger som, inga, som inte andra bolag eh, ger. Och man tydlig får liksom, rapportering? Ja, ja tydlig. Liksom det är såna, du får liksom, fast det är inte sådär jättekritiskt just nu, men det är nyanser som du får och, och lär dig eh, förstå bolaget och, och, och vad de gör och hur de fungerar. Mm. Att, liksom, det mer. Ja, bra rapportering innebär kvalitet. Ja. Mm, det är en ja. kvalitetsstempel. Bra! Men det här kan man också gå in på inres.se och skriva in GoForey i sökrutan och hitta mer info om bolaget. Välkomna!